Vad härligt! Vilken morgon vi får! Ja, glädjande att se att ni är några som vill gå. Jag vill gärna börja med att hälsa vår kära kronprinsessa särskilt välkommen till Västmanland. Jag tror på det där att lär man sig att vistas ute när man är ung, då kommer man också trivas på ett annat sätt och känna sig trygg och tycka det liksom är en naturlig del av en också att vara ute. Det bara var svart och återigen svart. Och när det brinner så hjälper ju dessutom elden till att driva på. För den skapar ju egna väderförhållanden. Och jag tänkte ju, inga mer fjärilar här. Det skulle ju inte kunna komma fjärilar på år och dag, trodde jag i min enfald. Men ganska snart så insåg jag ju att fjärilarna kom. Och jag har dem tillbaka allihopa och några till också. Och i mängder som jag ju aldrig tidigare har haft. Mycket, mycket snart så insåg jag ju att det här med brand, för naturen var det inget konstigt. Därför att åren efter en brand så är det en växtkraft som inte är av denna världen. Och det var bara blommor, blommor, blommor överallt. Och blommorna är ju en förutsättning för fjärilarna. Någonstans runt 1920 så satt man ut 20-30 norska bävrar. Och de bävrarna är anfäder och anmödrar till alla Sveriges bävrar i princip. Här i området så hade vi runt, vi känner väl till ungefär 10-15 bäverhyddor. Och 4-5 platser som är aktiva där bävern finns kvar idag. Så att de klarar sig på den skog som finns här nu. Men som ni ser nu så har vi massor med småbjörk som kommer upp här nere. Och i år, vi har gjort inventeringen redan nu i april. Då visar det sig att vi har 37 årsspel. Från 6 till 37. Jag var inne på det här med värdet av en skogsbrand ur fågelsynpunkt. Och jag vill nog påstå det, att det är ingen katastrof för fågellivet om det brinner i skogen. Det är snarare så att nu trycker vi på knappen, nu startar vi om. Ser ni just det här? Känner att det är kolat under också här? Ja. Så här har du all humus som brunnit bort och det har liksom glutt hela vägen ner på berget. Kära vänner här i Västmanland, vilken dag! Jag vill tacka alla duktiga människor som har varit med och berättat om vad det här området har gått igenom. Det har varit en väldigt stark upplevelse. Jag vill önska er all lycka till och ni har fått en väldigt vacker plats, om än på ett annat sätt. Tack!